Jag sitter I bilen. Lena forgot that kindergarten closes early today. She'll have to cross a bridge that needs to be replaced, which will cause heavy traffic and delays. Alla vet ju vad som händer när man reparerar en motorvägsbro. I Rotebro är en trafikplats som är oerhört trafikerad. Förfrågningsunderlaget som vi fick från Trafikverket bestod av att vi skulle bygga broar I betong och så använda en krigsbro som tillfällig förbifart. Och det skulle ha varit sådana konsekvenser under kanske 3 års tid när man bygger om broarna. Vi funderade om man kunde göra det här på ett smartare nytt sätt I anbudsskedet med broarna. Och idén kom upp om att... Kan man kanske bygga den här, en av broarna, I ett sidoläge och sen flytta den in I sitt permanenta läge? Normally we'd install a temporary bridge during construction. More traffic. Can we do that faster? But if we build a new bridge next to the old one... And slide it into position. Det skulle I så fall innebära att om man inte behöver någon tillfällig bro... Då skulle vi kunna ha alla körfält öppna hela tiden. Then so make it. Jag tror det är roligt att de vågar handla upp en sån pass innovativ och nytänkande lösning. Nu så har trafikanterna inte ens sett att vi bygger en bro. De har trott att det inte pågår ett brobygge helt enkelt.